Dag 417. Idag kommer det mycket nyheter från öst. Här försökte ryska styrkor komplettera sin senaste offensiv norr om Bachmut genom att utveckla attack söderifrån. Men ukrainarna förstod att detta var nästa logiska steg och tilldelade sina bästa enheter krypskyttar, artilleri och drönare för att se till att ryssarna inte korsar huvudgatan. När ryssarna således inledde sina attacker förlorade de den ena anfallsenheten efter den andra inom några minuter. Förra gången berättade jag att ryska konventionella styrkor förstärkte Wagnergruppen, tog över offensiven och bröt igenom de ukrainska starka positionerna i norr genom att överväldiga Ukraina med det stora antalet trupper. Jag berättade också att ukrainarna började förbereda sig för en liknande attack söderifrån. De senaste rapporterna tyder på att Ukraina etablerat permanent övervakning av ryska positioner längs Koronskogogatan och eliminerar alla ryska spaningsgrupper som är på väg in. Filmer som släppts av den ukrainska 93:e mekaniserade brigaden visar hur drönaroperatörer samordnar med en artillerienhet och förstör en rysk attackenhet i samma ögonblick som de försöker korsa Koronskogo. Sådana återkommande aktioner förhindrar framgångsrikt ryssarna från att utveckla sin offensiv från en sekundär riktning. Det som komplicerar situationen för ryssarna ännu mer är att detta område i princip inte har något att gömma sig bakom. Eftersom sammandrabbningarna här har pågått i månader och alla hus i regionen är ganska små har allt gradvis jämnats med marken, vilket gjorde attacker från detta håll lika farliga som att attackera över fälten. När det gäller den centrala delen av regionen håller ukrainarna fortfarande tågstationen. Soldaterna som försvarar stationen sa att ryssarna ökar trycket efter att de har etablerat kontroll över spannmålshissarna. Nya geolokaliserade bilder bekräftar att ryssarna verkligen korsade rälsen och verkar i närheten av spannmålshissarna. I den norra delen av regionen fortsätter striderna. En av soldaterna sa att intensiv artillerield fick ryssarna att samla sig och tvinga dem att sluta anfalla. Idag försökte Ukraina att återta initiativet och gick till motangrepp mot ryssarna längs hela linjen. Ryssarna började enligt uppgift dra sig tillbaka, även om de gjorde det under stort motstånd. Stridsbilder som släpps av den ukrainska sidan visar att Ukraina opererar i små attackförband för att testa ryska försvarskapaciteten från alla håll. När Helsingrupp avancerar försöker den utnyttja vinsterna omedelbart för att hjälpa andra enheter att bryta igenom på deras flanker. Idag uppgav en befälhavare för Ukrainas första gränsenhet, vilken ansvarar för den södra linjen, att det ganska sällan kommer i strid med Wagnerstyrkorna och att nästan alla attacker utförs av reguljära ryska styrkor. Detta uttalande bekräftar min analys baserad på bilder från strider och krigsfångar. Idag ska Ukraina ha tagit flera dussin soldater till fånga och visat vapen som troféer. Det är färre än igår, men det är fortfarande mycket fler än vanligt. Många av dessa fångar togs nära Chromovvägen. En soldat från Aydar-bataljonen rapporterade att det igår tvingade en grupp ryssar att kapitulera i efterdyningarna av ett misslyckat ryskt anfall. Soldater från Da Vinci Wolves-bataljonen visade en video på hur de blev omringade, gick på defensiven och avvärjde den massiva ryska attacken. För att inte tillåta ryssarna att röra sig fritt i regionen och förbereda sig för sina överfall agerar även ukrainarna offensivt. Idag visade Da Vinci och Bolsbataljonen efterdyningarna av ett framgångsrikt anfall på ryska positioner. Före överfallet riktade deras drönaroperatörer i samordning med artilleriet in sig allt mer på ryska skyttegravarna. Som ett resultat lyckades de undergräva en rysk styrka och minska kontrollen över regionen efter en framgångsrik attack. Sammantaget håller Ukraina ryssarna borta från de huvudsakliga försörjningsvägarna till Bachmut och genomför motattacker för att driva dem ännu längre bort när det är möjligt. Inne i Bachmut lyckades Ukraina förhindra en liknande utveckling av offensiva aktioner i söder genom att etablera en snäv kontroll över regionen och förhindra ryssarna från att koncentrera sina styrkor genom att omedelbart rikta in sig på alla enheter som kom ut ur sina skydd. Det ser ut som att situationen har stabiliserat och som sagts av en soldat från 24:e anfallsbataljonen, om ukrainarna bryter den ryska framfarten i norr så kommer Bachmut att förbli under ukrainsk kontroll. Vi hörs i nästa rapport.